Och vad hände då när du ringde in till lektion? Jag försöker gå om, håller fast mig. Han säger att han vill filma mina bröst. Vad håller ni två på med egentligen? Bråkar ni om något? Kommer du ihåg vad det var för kläder du hade på dig den här dagen? Hon hade ett svart linne och en röd rutig väst. Du kör, är det det som är problemet? Hur menar du då när du säger att han fäller mig? Han sparkar. Det är bara sanningen som räknas, Jennifer. Så du ligger på mage med ansiktet mot golvet? Ja. Alexander försöker dra dig dina gråa leggings. Vad händer då? Drar han i mina trosor. Vad håller ni två på med egentligen? Bråkar ni om något? Alex, vad är det som har hänt? Jag vill ju veta. Jennifer, kan du titta på mig? Jag har hört ett rykte som säger att... att du säger att Alexander har... Varför ljuger de och sånt? Det är ju jättehemskt. Vi gillar ju varann. Alex. Gå och krama er nu så ni blir vänner. Det var väl inte så hemskt.